hit och uppträda. Men före det ska det handla om annat intressant, nämligen design. Och jag säger god morgon till vår egen designguru Jonas Fort. God morgon. Hej. Vi har hunnit fram till 80-talet nu i vår serie om designen genom årtiondena. Och vi ser här på bordet ett plock av 80-tals design. Åtminstone när det gäller kläder så känns det som att 80-talet är lite för nära för att det ska kännas riktigt bekvämt att klä sig i det, tycker många. Fast det blir modernt med jämna mellanrum. Är det samma sak med 80-tals design? Jag skulle inte riktigt hålla med. Mode, så, mode, jag tycker man ser ändå att 80-talet går igen i mode lite. Speciellt i musiken i dagens läge. 80-tals designen så går igen på det viset att man ser den här humorn, tycker jag, i dagens läge. Lite den här lekfullheten som dök upp på 80-talet. Det var inte liksom lite mer färggrant, det blev lite mer roligt. Vi har sett här under den här serien att varje ny trend egentligen en motreaktion mot den tidigare rådande trenden. Så vad var det som 80-talet ville protestera mot? Under 70-talet så kom det ju så kallad antidesign. Det vill säga en protest mot den här rådande goda smaken som hade liksom vuxit fram sedan 40-talet egentligen. Och det där exploderade egentligen på 80-talet i och med något som brukar kallas i folkmun för postmodernismen. Och det var en grupp som hette Memphis som egentligen gick i spetsen för en italiensk designgrupp som bestämde sig för att nu ska vi hitta på lite annorlunda pjäser. Och de började med att se på att hur kan man gå emot liksom, den här devisen, liksom, formen följer funktionen. Och det blev liksom allt mer konstnärligt, det gick mot att man smycka utsmycka liksom, produkterna utan att det hade någon egentlig betydelse för hur man använde det. Det var snarare för att jag tänkte bara göra det mera intressant. Och det där fick ju en genklang hos många andra producenter också. Det liksom blev, började genomsyra många andra som gjorde produkter. Men vad skulle du säga det mest utmärkande för formspråket på 80-talet? Utom det här med färg och lek? Plasten kom ju tillbaks. Plasten hade fallit bort på 70-talet när vi hade oljekrisen. Det kom tillbaks, det kom andra sorters plaster. Det blev mycket metall, det blev mycket läder. Just den här lekfullheten kom också, den här lekfullheten kom också på ett annat vis genom att det kom väldigt mycket egna unika designer som kom fram. Ekonomin blomstra under 80-talet. Vissa avreglering som hade skett så gjorde att det, liksom fick, det kom ett ekonomiskt uppsving. Och det gjorde också att många såg sin chans att liksom frilansa, göra sig ett eget brand. Exempelvis Philip Stark som fortfarande är aktiv kom ju upp på 80-talet. Han har gjort den där Juicy Salif juicepressen som finns där längst fram. Och han är väl kanske den som har dragit liksom längst på att göra sig ett eget brand av sitt eget namn. Så att unika designers, egna designers som liksom gör sig själv till ett brand så uppkom. Vilka andra till exempel? Jasper Morrison exempelvis, Ron Arad i Sverige. Jonas Bolin som gjorde betongstolen, han gjorde en stol av betong helt enkelt. Inte så bekvämt, men det var just det som var på 80-talet, det skulle inte vara bekvämt utan det skulle vara att man gör en pjäs som heter en bara slår igenom och sen är man någon på designarena. Och här i Finland så kom sen Stefan Lindfors då på slutet på 80-talet med del av nya saker. Jag blev riktigt nostalgisk här när jag såg den där banantelefonen. Jag tog med lite elektronik just på grund av att banantelefonen är ju en som många känner igen. Nu ska vi se här. Tyvärr har jag har ingen aning om vem som har gjort det. Jag tror att den är gjort i tidigare som en plojgrej. Men det visar ju på att telefonen behövde ju inte vara bara en telefon mera, utan man fick liksom skoja till det lite, göra det till en
det behöver ju inte vara formen som en telefon, men det är en sak i sig. Och den andra telefonen också som visar innandöme. Mm. Det är kanske någonting när man pratar om det här med att Nokia har problem idag, vi skulle kunna ta tankar från det här. Exakt, ja, man ska ju åtminstone utmärka sig. Ja. Det där, men elektroniken så kom ju igen på 80-talet också, det att hemelektroniken och tv-spelen, hemmadatorn, så kom ju då. Och vissa sa ju att det ska inte bara fungera liksom som pryl, utan man kan ju också faktiskt designa den. Apple kom då 83-84 ut med sin första och designade beige och lilla box, men man hade ju tänkt på då att datorer ska ju också vara liksom designade för att det ska passa in i det designade hemmet. Mm. Så elektroniken kom också starkt på den tiden, och sen kom ju Nintendo och hade lite samma formspråk som Apple. Mm. Och i Sverige så började IKEA växa sig stort. IKEA, ja. IKEA växer sig stort, liksom IKEA blir riktigt etablerat och får bli liksom accepterat. Det sker riktigt på 90-talet. Först riktigt ut på 90-talet, men på 80-talet så etablerade sig bland annat i Frankrike, Kanada, USA och så vidare. Så att de får liksom ett ordentligt fotfäste och det blir liksom okej att köpa en stor del på IKEA och sen också köpa andra mindre pjäser, liksom blanda upp hemma på det viset. Mm. Jag ser den här Arabia-klassikern tema, där är det också 80-talet just det där. Det är den där som många, vi sitter själv fast med att man ger det åt sin gudson eller sin guddotter och sen har de jäklarna plötsligt ändrat färgsättning i det. Exakt. No, när vi talade tidigare om 50-talet så tog vi upp Kai Franks Kilta-serie. Mm. Och tema är då, Kilta las ner i mitten på 70-talet, det blev en folkstorm, så Kai Frank designade om den och vi lanserades på 1981. Och har ju varit en stor säljare ända sedan dess. Och det där var ju, 80-talet är också en tid när man igen tar upp gamla klassiker. Det blev igen liksom populärt lite med sådana som hade funnits då tidigare på 50-60-talet men som hade lagts ner i och med ekonomiska svårigheter eller vad det nu kan vara orsaken bakom. Men att det igen togs upp liksom på grund av att det fanns en efterfrågan på mera unika pjäser, lite dyrare grejer. Så att det är också en tid av just nylanseringar av gamla produkter. Har du några speciella favoriter bland de här? Den här är alltså Richard Sappers vattenkanna för Alessi. Alessi var ett italienskt företag. Finns fortfarande. Växte så väldigt stort på 80-talet. Det gör väl just sådana köksgrejer? Det gör köksgrejer och just med en liten twist. Mm. Den här Juicy Salif-pressen så också deras. Men jag gillar speciellt design som har liksom en liten skruv. Det här alltså fungerar ju som en vattenkanna, men det som är roligt är att den är ju ett munspel samtidigt. Att det meddelar med två toner sen när vattnet är färdigt kokat. Med flera liksom, toner då? Ja, den blåser två toner åt den. Och jag gillar den jättemycket. Jag menar, man måste ju inte göra designen, men att man kan göra den. Det måste ju inte liksom göras på det här viset. Det kunde göras väldigt enkelt och det skulle vara ändå dekorativt, men man gör det lite cool. Så det är det som jag gillar i det här. Det här från början av 80-talet. Det är då intryck just av Memphis-rörelsens postmoderna uttryck. Mm. Är de här grejerna alla sådana som man kan köpa i butiken fortfarande eller gäller det att fynda på loppis och auktioner? Mm, 80-talet så är ju, eftersom när man säger 80-talet så är det många som säger att usch, stora ledarsoffar, bulliga, det liksom, vill inte ha. Så just därför så finns det ju väldigt mycket 80-talsdesign på loppdörren som ännu inte liksom har fått ett pris. Så jag skulle säga att det finns verkligen fyndchans för 80-talsprylar. Den här vattenkannan, den här säljs ju fortfarande, tema och så här. Men det finns väldigt mycket. Jag tror mycket 80-talsprylar så existerar bara under 80-talet sen så det lagts ner. Så att mycket kan man köpa, så att köp det gärna på loppdörren i så fall. Mm. Och du brukar alltid rekommendera lite litteratur för den som nu tänder på 80-talsdesign. No, ja, jag tänkte skulle rekommendera en bok. Moderna möbelklassiker. Det här är liksom, passar för alla som vill liksom läsa på lite om olika stilar. Det här är inte bara för 80-talet. Det här går egentligen från 20-30-talet fram till våra dagar. Men
om man läser den här så får man liksom en jättebra översikt över just på den där möbelsidan. För att när jag tänkte på 80-talet först så hade jag jättesvårt att tänka på vad ska jag liksom ta med för prylar. För 80-talet så associerar jag inte med prylar utan mycket mer med möbler. Mm. Och jag tror på just 80-talet så där finns just möbler som är intressanta. Tack ska du ha, Jonas. Tack. För översikten över 80-talet. Vi ska